Jaha, hur mår du? Nej då, för fan, det är bra vet du, tycker jag. Jag har ju jobbat hela jävla helgen. Ja, fan, vad har du gjort då? Byggt bastu på landet. Oh, nice. Kan du inte berätta hur ni bygger? Alltså, är det i huset eller bygger ni ett litet hus eller? Nej, det är en fristående stuga kan man väl säga. Som är gjutet plintar och sen kommer det som en byggsats som man typ, om man lägger bräda för bräda runt om så. Så bygger man Ja, sig just uppåt. det. Så det blir liggande brädor hela vägen. Ja, precis. Liggande brädor, så här som knutbrädor, som går ju så här hela tiden. Överlappar varandra så här. Det blir Så häftigt. jag kan visa upp bild. Jag har ju en bild, fan, i telefon. Ja, men gör det. Nej, för det är så jävla nice med bastu ju. Men det finns ju en miljon sätt att bygga det på. Ja, det där Ser du kommer eller? bli skitbra. Ja, kommer bli skitsnyggt ju. Kommer nog bli riktigt bra. Nej, alltså, vi byggde ihop själva stommen och allting och la taket och pappa där. Sen la vi golvet i bastun, så var där vi hann under en helg då. Men det var vi jävligt nöjda med. Satte dörren, ytterdörren och så fönstren med. Ja, just det. Så nu är den liksom stängd. Alltså, taket är Farsan byggt och allting. att man låser ju. Så det är skönt. Så vi ska Så. ner dit. Fan, ska vi ner dit? Det blir om 2 helger tror jag. Vad har vi på agendan idag? Idag är det skojerier på G. Skojerier? Ja. Jag tänker, jag vill inte avslöja för mycket mer än vi kan säga vad vi ska göra. Och det är ju att vi kommer gå kolla igenom, vi kommer gå landet uppifrån och ner. Så kommer vi stanna på kommun för kommun. Nej, det kommer vi inte göra för det finns sjukt många kommuner. Men vi kommer gå igenom en hel radda med kommuner och deras slogans. Det blir skitkul. Ja, det finns väldigt roliga och det finns också väldigt ganska träl, eller oroliga om man säger. Man undrar lite hur gick den här igenom, typ. Ja, exakt. Men en del är riktigt vassa och en del är inte alls så vassa. Vad hade vi i Linköping då? Om vi bara lämnar den i fredagsmyset då. Linköpings kommun, där idéer blir verklighet. Det var ju jättetråkigt. Vad Fan vad fan? tråkigt det var. Va? Nej, det blir skitbra. Ah, okej, okay. Där idéer blir verklighet. Ja, ganska inte dålig, men inte så bra. Nej, Den det där blir skit. Om man ska vara helt är. Ja, ärlig. den är där. Den finns, lite så. Den finns. Ja. Det, Där då var den. hade jag... Då hade det varit bättre med den Linköping kör och kört Tillsammans är vi starka. Ja. Japp. Men nog om kommunernas slogan. Jag tänkte att vi i det här lilla klippet ska gå igenom lite tragiska händelser eller egentligen stora händelser som har hänt i Sverige, som har påverkat Sverige. Och då tänker jag att vi kan köra en liten så här gissningslek. Jag har en lista på de 10 största. Ja. Du behöver inte gissa på alla. Men Nej, kör topp 5. jag vill att du gissar topp 5. Så kör vi. Det blev så. Men jag går igenom snabbt från 10 och neråt. Japp. Till 5, sen får du vara med och gissa. Så att du ska förstå vad det är för typ av grejer. Yes. På 10:e plats är Norrmalmstorgsdramat. Känner du till det? Det Nej. hände 1973. Och det var ju en känd fånge som hette Jan-Erik Janne Olsson som stegade in på Kreditbanken och beväpnade sig och tog gisslan på personalen. Han hade ett krav och det var, eller två krav då. Det var att Clark Olofsson skulle komma med en flyktbil och 3 mille. Det Jaha. pågick i flera dagar. Men vem är han Clark då? Clark Olofsson var ju en av Sveriges mest kända brottslingar på den här tiden. 9:e plats, Lasermannen. 1991-92. Så det var ju Fan, den första. han tog ju ett gäng, så att då är det ju ganska... Fan, det måste vara Bretales på slutet, tänker jag.
Han sköt ju 11 personer, men det var bara en som dog. Jaha, ja, fan, hon kanske inte dog som sagt. Men det kom ju en till laserman 20-tal sen ju, som också kallades för Lasermannen, som hade samma syfte. Så det här är den första, eller man ska säga. Ja. Sen har vi diskoteksbranden i Göteborg. Där 375 ungdomar befann sig på en halloweenfest. Och hela diskoteket brann upp. Ja, tragedin på Tjörnbron. Känner du till det? Nej. Nej, inte jag heller. Nej, men det är svårt att säga. Alltså, det här är ju ganska länge sedan, va? Och det här skedde på 80-talet och det var en båt som körde in i en bro. Fan. Sjätte plats, massmordet i Falun. Mattias Flink sköt ner med sin AK5. Gamla Flinken. Jajamän. Men däremot så kliver vi in nu på plats 5. Och det behöver inte vara flest mördade eller flest, det behöver inte ens vara mord. Det kan vara liksom så här stora händelser som har påverkat Sverige. Jaha, så det är inte generellt mord eller någon Nej, sorts det behöver det döda? inte vara. Det Nej. behöver det inte riktigt vara. Det kan det vara. Då är det ju, alltså är man helt fel ute om man säger bromset? Broms 94, va? Vänta. Fotboll. Ja, det är mer tragiska händelser ska jag väl säga. Ja, okej, det är bara tragiska händelser. Vad fan ska man kunna ha femte plats? Man vet ju om de typ, ja, men jag skulle kunna, alltså ettan och tvåan skulle jag nog kunna få med. Men är det länge sedan femman? 2003. Är det att Mona Sahlin dog eller? Mona Sahlin lever i och för sig. Ja, men vad heter hon den andra jäveln som du strök med? Hon är politiker. Som vart mördad. Ja. Du har helt rätt, det är mordet på Anna Lindh. Ja, det är så. Ja. Fan, jag visste det var fel namn. Han som mördade henne har ju ett namn som är välkänt ju. Mijailo Ah, just det, så var det. Fan, så sjukt. Jag hade ju haft rätt om jag bara kommit på namnet lite Ja, men du fortare. hade rätt. Du har Ja. rätt. Jag tycker det är bra. Plats nummer 4. Hände 2004. 2004. Är det bombdådet i Stockholm eller? Nej. Den här Va, är... ge mig lite mer. Ge mig lite mer. Jag kan säga Ge att mig. det hände inte i Sverige, men Sverige varit väldigt drabbat. Det hände inte i Sverige, men Sverige har det drabbat. Nej, jag har fan ingen aning. Tsunamikatastrofen i Thailand. Ja, det drabbar väl varenda land i hela jävla världen, eller? Ja, men Sverige var ju väldigt, det vart ju väldigt politiskt stort ju. Vi kör plats 3. 2017. Nu snackar vi nog lite mord, va? Jag tror ju att det är hon unga flickan som vart ihjälslagen av två polacker, va? Nej. Nej. Det är han, den där. Jag försökte komma på vad han hette för jag har tappat namnet nu. Lastbilsfärden på Drottninggatan. Det är plats nummer tre. Det är plats nummer 3. Oh, jävlar, okej. Okay. Fy fan. Där trodde jag var plats nummer ett, kan jag säga Kommer direkt. kom du ihåg vad han heter? Vad han heter? Nej, vad Ja, han heter ju fan. också. Drakhmat Akilov ju. Akilov-mannen. Rakhmat Akilov. Plats nummer 2. Japp. Jag kan säga att vi backar lite i tiden. 1994, vi var inte födda. Fy fan, då blir det ju skitsvårt. Jag kan säga att
2020 så vart det upptaget igen. Alltså ganska media runt det. 94, ja, alltså det står helt still. Jag vet faktiskt inte. Estonia-katastrofen. Ja, vad fan, så här dum i huvudet är. Ja, det är klart det är Estonia, för fan. Och så har vi en första plats som är given. 1986. Är den dyngiven Dyngiven är den. eller? Nej, ingen aning. Inga fler ledtrådar. Nej, men jag vet inte. Ja, men Jag kan inte snälla. visa. Olof Palme. Ja, det är väl klart. Ja! Ja, det är väl klart det. Gamla Palmen, vet Det är du. väl klart det. Det är ju den största händelsen i svensk historia, att statsministern blir skjuten, eller? Är det inte det? Hur vart han skjuten? Om jag tar det jag vet från den här halvfunktionella hjärnan, så de gick på bio, de bestämde att de skulle gå på bio jättesent, väldigt spontant. Annars gick de alltid med vakter, men i och med att det var så spontant så gick de ändå. De kommer ut från biografen, han blir skjuten, man ser en man springa upp för en trappa bort. Han dör typ ganska omgående, tror jag. Och det är liksom det man vet. Ja. Familjen var inte i närheten, eller? Nej, de gick ju själva, de andra gick väl åt något annat håll, typ. Ja. Men det man vet också var att polisen, de spärrar ju inte av eller någonting. De spärrar ju bara av runt där han var liksom. Så Ja. de var väldigt dåliga på att snabbt komma ut. Som de gör idag så är polisen skitsnabba ju med att spärra av en hel stad om det krävs. Ja, precis. Inget sånt gjordes ju. Så att, ja. Nej, jag vet inte. Jag tror det tåls att jag skulle vilja att vi i framtiden kör ett avsnitt renodlat om Christer Pettersson. Ja, det Hela kan den vi. historien. Så bra. Är det dags för oss att gå vidare in i veckans podd? Det tycker jag fan att vi kör på. Ja, det Det ska vi blir göra. jävligt kul alltså. Det blir jävligt bra. Ja. Tack för att ni lyssnade och kollade. Och så vidare och så vidare. Ja, ha det bra. Hej, hej, hej. Hej.